Andreas Gram, du gör två mål idag när vi slår Nästved med 5-1 blev det till slut. Hur kändes det? Det kändes som vi gjorde en bra match faktiskt. Det finns lite enkla misstag som kommer periodvis med lite felpass och man trampar lite på bollen för mycket, men helt klart godkänt. Men 5-1 är bra. Hur var känslan att föra två mål? Det är alltid kul att göra mål sen vilken position man har, men det är viktigt för anfallarna. Det är moroten där. Så det kändes bra. Viktigt för dig också att producera mål nu för att kunna ta en startplats? Ja, det är klart. Det är hård konkurrens där framme. Det är bra spelare, så att det är klart man måste prestera när man får chansen. Och det tyckte jag gjorde idag. Är du nöjd med insatsen? Det är jag. Absolut. Hur skulle du vilja beskriva din egen insats idag? Det vet jag inte. Det känns som vi trycker på ganska bra. Jag och Thiago i början av matchen, sen blev han skadad rätt tidigt. Men jag tycker vi ligger och pressar på bra där framme och skapar ytor och får med Soran också, nummer 10 där. Och det fungerar bra. Vad säger du om de två målen du gör i matchen? Det första målet är ju, jag vet inte vem som slår inlägget längs marken som jag lyckas turligt klacka in, men alla mål räknas ju. Så det var det första målet. Sen det andra målet kommer ju hur ser det ut? Över backlinjen som jag tar emot bakom han, och sen så kan slyna ganska enkelt. Vad är det typiska grammål du gjorde idag? Nej, det vill jag väl inte säga egentligen. Oftast har de väl varit djupledsbollar som man får löpa på. Så att det var väl lite annorlunda idag, men det var kul att få göra de här målen också. Hur ser du på dina chanser att starta i matcherna i år? Ja, det beror lite hur det går framöver. Ju. Alltså som man får hålla sig skadefri och man får... jag tycker det bästa laget ska starta. Sen vem det är, det får ju träningarna visa. Ju, och det, givetvis hoppas ju alla att få spela. Ju. Men jag ska kriga och se hur långt det räcker.